Nu filmar jag i fågelperspektiv. Nu filmar jag mig själv i grodperspektiv. Med en kulled så kan man ställa kameran i alla lägen. Allt som behövs det är en lång pinne. Ballan kan man tina upp i en burk med varmt vatten. Sen stryker jag ut den med ett strykjärn. Skidorna sitter fast i ett skruvstycke. För att få ut ballan så tar jag en tubkramare som inte går att köpa på IKEA för 15 kronor. Ja, vi tycker om det här skidspåret uppe i Lassalyckan. Det förhöjer tillvaron. I år är det första gången som vi har konstsnö utlagt på banan. Det gör att de här sidorna blir mycket trevligare. Då försvinner de här stora isklumparna som vi hade förr. De var lite farliga om man skulle hamna utanför banan. Ja, man kan undra hur änderna mår här nere. I badhuset. Det är 12 grader kallt. En svan såg jag också där bakom. Det var kallt att ligga där på isen. Varför går det inte att lägga dig i solen? Isehamn.
avståndet här är bara 2 meter. Och jag sitter i bilen. Då är fåglarna inte rädda.